För att skapa ett nytt arkiv så klickar du på knappen Ny, döper filen och talar om vart du vill spara den någonstans. Och klickar sen på OK. Sen kommer den här dialogrutan upp. Och då markerar du bara de filer som du vill ska finnas med i arkivet. Och då packas de automatiskt och så kan du se vilket innehåll som arkivet har just nu. Och sen så ligger din fil på hårddisken med tillägget ZIP.